Emelie, vilken otrolig vinst. Är det din största vinst någonsin? Ja, det skulle jag nog säga. Jag vann ju på Mallorca också. Det var ju såklart jättestort. Men jag vet... Det är lite speciellt med Falsterbo. Ja, faktiskt. Att vinna på hemmaplan och få till vinna med de här procenten i specialen. Det slår nog ändå Mallorca. Kände du redan från början att du hade den här bra känslan? Ja, eller han, Miata var lite mer på hugget idag på framridningen jämfört med igår. Ja, då blir det liksom att jag måste rida lite mer och försöka liksom få ur den värsta energin. För han får inte vara för taggad heller, för då kan det ju komma lite missar och så. Hur gjorde du det? Ja, alltså bara försöka få någon rund och bara fortsätta rida. Och som sagt, det är väl egentligen att han har lite överskottsenergi. Så att jag bara red på och gjorde lite olika rörelser och mycket... Bara liksom, man får ju inte stressa upp sig när det gäller den hästen, utan bara fortsätta mata på. Så brukar liksom lugnet infinna sig. Och det gjorde det? Ja, det gjorde det. Det känns som att jag fick honom perfekt tempererad. Att han fortfarande var på hugget, men inte övertaggad. Så var det någonting där lite grann i mitten där det var... Det såg ut i alla fall som att han var lite taggad där. Alltså, vad var det som hände då? Ja, precis. Vi fick en miss i byten av vartannat. Det är lite... Jag har inte ridit specialen nu. Jag kan inte komma ihåg när jag redan senast. Men som i Grand Prix, han är så inkörd på det programmet. Och då kommer byterna varje från höger. Och i det här programmet kommer byterna i vartannat från höger. Så då trodde han att han skulle byta i varje. Så det var den kommunikationsmissen som blev. Men jag bara liksom bromsade upp honom och så började han byta i vartannat. Så det... Vi fick till 9 byten i vartannat, men som sagt med lite trassel i början. Just det. Och sen så avslutningen var ju helt fantastisk. Hade du den här liksom med vinnarkänslan då? Ja, men faktiskt. Det är lite sådär... Alltså, jag var ju supernöjd. Och så, men man får ändå tänka lite så här att man måste fortsätta rida. För jag vet, det är någon gång som jag haft en bra känsla också. Så du vet, så slutar man rida och så nästan bromsar han i piaffen för att han trodde att det var slut. Så nu fick jag liksom säga att nej, skärp dig nu, fortsätt rid in i mål. Och så det gjorde jag. Och då fortsatte han och gjorde minst lika bra avslutning som man bara kan göra. Ja, det är helt otroligt. Det är också Nations Cup. Innebär ett annat ansvar för dig att faktiskt vara med i laget? Ja, det är klart det. Speciellt igår kände jag väl att jag red kanske lite mer på säkerhet än vad jag brukar. Just för att jag inte ville få de här onödiga missarna som kan bli när man sätter lite mer tryck. Men idag så kände jag att jag hade gjort så bra igår och att, jag hade lite mer liksom och kunde sätta lite mer press och... Ja, och det gav ju resultat också. Verkligen, och inte att förta den här vinsten, men vad händer efter Falsterbo för er? Ja, det visar sig. Jag får höra vad landslagsledningen säger nu efter. Men blir jag uttagen till EM så åker jag dit såklart. Är det verkligen så? Och ska göra mitt bästa där i så fall. Men vi får se. Alltså, jag är beredd på allt. Miata är en fantastisk häst. Han har otroliga kvaliteter. Hur långt tror du att han kan gå? Ja, jag vet inte. Det känns som att det aldrig tar stopp med den där hästen. Han bara vill och vill och vill. Han gör allt som jag ber honom om. Och, jag vet inte. Det känns inte som att det finns något stopp. Än så länge i alla fall. Tack och lov. Ja, precis. Hur ska du fira kväll? Åh, det har jag inte hunnit tänka på ännu. något slags firande blir det i alla fall. Och framförallt att jag ska slappna av och njuta. Det ser jag fram emot. Det är ni så värda. Stort grattis igen. Tack.